När galentalen i tankarna är klara i dag, då har ni också lärt er att inte tro på vad tankarna automatiskt proklamerade och sa. Då gör ni som en vanlig man förstod. Ni tar ingenting för givet och lever vidare som ett vanliga liv redan förstod. Och sen vet ni väl efter ett tag om rösterna ni hörde i huvudet berättade någonting sant om den framtid vi hade kvar. Och då vet man också på olika vis att i framtiden sitter män och kvinnor och skäller på sig själv, för de fick inte bestämma vad dåtiden visste bättre om det vi vet själv idag. Och så får vi väl se hur män och kvinnor som lever i sin medvetnare medialitet faktiskt har stor nytta och glädje av alla röster som bubblar och babblar överallt. Men inte för att vi tror på dem. Vi kan också få veta mycket säkert om någonting annat som inte bara var så varmt och kallt som andarna skojade med medierna om ett tag att de skulle bara lära sig skillnad på vad varmt och kallt var. Finska andar, de är roliga de. Men det är då man förstår hur andar backar tillbaks och vågar knappt ens då berätta sanningen om framtidens fruntimmer som bara var så glad, åtminstone ett tag. Och där släpper de och låter bli att vara själv på männens liv. Och sen får de faktiskt vänner tillbaks. För låter de bli att skälla på män, så blir ju männen glad. Och när männen blir glad, så är de ju snäll tillbaks. Det var väl inte så svårt att förstå. Så nu låter ni bli att skälla på oskyldiga män. Eller män överhuvudtaget, säger hon här. För det finns ingen anledning att skälla på det man inte vet att andra människor är. Och hur ni vet att andra människor är som ni bara sa och sa och sa, kan ni bara veta själva om det var det ni själva redan har varit. Men då måste ni också erkänna att ni har varit de felen själva. Då kan det hända att en kar nappar på ett fruntimmer i en vän. Aha, hon vågar erkänna att hon har varit det här själv. Då kan karn plötsligt berätta att jag hatar att vara sån själv. Jag har varit sån i mitt liv. Och då vart det inte fint. Sen skulle de kunna vara vänner tillsammans där. Men kvinnan vägrar erkänna ett enda fel tyvärr. Hon skulle bara få ordning på en kar. Och lära honom hur man gjorde barn så att hon fick orgasmer hela dagen. Och sen förstod väl karn. Aha, en till sån där som bara ska lära männen knulla och talar om hur kvinnor bara är. Och då vet väl karn efter ett tag, ja, efter 4-5 fruntimmer som ska lära karar hur man knullar och gör det skönt för ett fruntimmer som säger, så här vill alla kvinnor att ni män gör. Då vet ju han mycket mer. Att om de inte har legat med flera fruntimmer än han, då vet de ju inte ens vad en äkta man fattar snabbare för att han kan. Så nu, mina damer och herrar små, skit i att ha skolor för män innan ni har växt upp och förstod vad ni var. 20 år är inte vuxet ens för en kar. Därför är det ingen idé att ni lär vuxna män hur de ska behandla sig själva så att ni går där och skäms för att ni aldrig ville leva med vänliga killar som också tyckte om er lite för bra. Innan de förstod hur ni skämdes för mesiga män varenda dag. Ja, ni har lite att arbeta på idag. Men det här handlar om unga kvinnor vi pratar om idag. 20-25. Som måste lära sig att sen är det nästan lite för sent. Att lära dessa fruntimmer vad de inte ens vet. Om ärligare fruntimmer som tålde att hålla ordning på sig själv och var glad när männen gjorde samma sak utan att någon tvingade dem att vara för bra de heller.